Men då ska ni vara varmt välkomna till Svenska Apologetiksällskapets nya satsning. Otroligt! Eller som man säger i de lite mindre belevade delarna av Sverige, otroligt. Mikael, hur säger du otroligt? Eller otroligt? Ja, jag är ju faktiskt uppväxt i Värmland, så det måste bli något med otroligt. Otroligt? Ja, men, mm. Anders, hur låter det för dig? Nej, jag bjuder inte på den. Så roligt ska vi inte ha. Men hur som helst, det här är en satsning där vi i Svenska Apologetiksällskapet tänker oss att kanske en gång i månaden, varannan månad, ha samtal och debatter. Både mellan människor i samma livsåskådning, alltså olika kristna debattörer möter varandra, men även människor med olika livsåskådningar som möter oss med den kristna livsåskådningen. Och idag har vi det så kul att de två gamla kombatanterna, det är lite grann som Djurgården möter AIK, fast i ett derby, när Mikael Grenholm och Anders Hesselbom åter står eye to eye och ska debattera de existentiella frågorna här i tillvaron. Och idag, det är som de gamla gubbarna i Mupparna på balkongen. Eller kanske de två grannarna i Bäck, vem vet. Kvällens, dagens, beroende på vilken tid på dygnet du tittar på det här ämnet, är någonting som vi som pratar teologiska brukar referera till som teodicéproblemet. Och det är ett krångligt ord att förklara konceptet då med motsättningen mellan vad vi ser när vi tittar ut över världen. Vi ser en värld full av lidande, en värld full av ondska, en värld full av trasighet. Samtidigt som vi kristna propagerar för idén om en Gud som både är allt igenom kärleksfull, allt igenom god. Och det hade han ju kunnat vara ändå. Men vi hävdar också att han är allsmäktig. Och det här ställer ju till det hos en rationellt tänkande sekulär humanist som Anders Hesselbom. Så vi tänkte att vi börjar dagens övning med att Mikael Grenholm håller ett anförande kring varför de här två till synes motsättningarna faktiskt går att få ihop, och sen får Anders bemöta honom och sen så har de en liten dialog. Från början hade vi tänkt att livesända det här. Vi har haft lite tekniskt strul, så vi kommer dela upp det här i två stycken 40 minuters segment. De första 40 minuterna så är det Anders och Mikael i fri dialog, och sen kommer vi ta in frågorna som har kommit in då på vår Facebook-evenemangssida. Men, vi tar åt något förra du. Mikael Grenholm, scenen är din. Ah, tack så jättemycket Pio. Och tack till Anders att du vågar möta mig igen. Jätteroligt att vi är igång. Jag har inte gjort något än. Nej, men det är så roligt att vi får ha den här diskussionen. Det är så roligt att otroligt är igång. Så jag är jätteglad att vi kan göra det här, de tekniska bekymren till trots. Så kör vi ändå. All right. Jag har faktiskt skrivit ner ett litet anförande. Jag brukar inte göra det, men det hjälper mig att fokusera och göra min argumentation lite mer koncis. Så jag hoppas att ni ursäktar om jag låter lite högläsande när jag presenterar detta. Det här som Pio nämner då, hur det kan finnas mycket lidande och ondska i en värld skapad av en god allsmäktig Gud, är någonting som kristna har grubblat på länge, och de flesta kristna har landat i att vår kunskap om Guds syften och planer är begränsade, och att, som Paulus skriver, den här tidens lidanden inte kan jämföras med den härlighet som ska uppenbaras och bli vår. Och det är ju så att det här med ondskans problem som ett ateistiskt argument, som ett skäl att ifrågasätta en god Guds existens, är någonting relativt nytt historiskt. Det fanns en del grekiska filosofer som utvecklade liknande tankegångar, men det är egentligen först på 1700-talet som det blir vanligt att man använder ondska som ett skäl till att inte tro på Gud. Och än idag så är de allra flesta som själva upplever grymma lidanden, hunger, svåra sjukdomar, krig och så vidare, gudstroende. Och inte troende på vilken gud som helst, utan en god gud.
Och det är värt att ha i åtanke att för en hel del människor så är inte detta ett tillräckligt stort skäl att ifrågasätta en god Guds existens. Rätt så länge så var många ateistiska filosofer som till exempel J.L. Mackey övertygade om att det fanns en logisk motsättning mellan ondskans existens och Guds existens. Och om ondska finns så kan Gud inte existera med logisk nödvändighet. Men hans filosofiska kollega Alvin Plantinga skrev en respons till det där som fick J.L. Mackey själv att i boken Miracle of Theism medge att nej, det finns ingen logisk motsättning. Det går inte att filosofiskt bygga upp ett argument som visar på en logisk nödvändig anledning att helt enkelt kasta ut Guds existens genom fönstret på grund av ondskan. Och det här har gjort att bland filosofer idag, religionsfilosofer främst förstås som intresserar sig för frågan om Guds existens, så är det väldigt ovanligt med en logisk variant av ondskans problem. Utan det som är vanligast idag av de som använder det här argumentet mot Guds existens är att det är ett probabilistiskt argument. Alltså att man argumenterar för att Guds existens är osannolik utifrån ondska, men inte att Guds existens är omöjlig. Då jag menar att ondskans existens, medan det är ett teologiskt grubbleri som kristna och andra gudstroende behöver ta seriöst, så är ondskans existens också ett kraftfullt skäl att ifrågasätta ateismen. Och jag skulle vilja hänvisa till författaren och apologeten C.S. Lewis, författare till inte bara Narnia utan även boken Mere Christianity, eller Kan man vara kristen på svenska. Han skriver så här: My argument against God was that the universe seemed so cruel and unjust. But how had I got this idea of just and unjust? A man does not call a line crooked unless he has some idea of a straight line. What was I comparing this universe with when I called it unjust? Så det han beskriver där är hans resonemang medan han själv var ateist, vilket han var ett tag. Och för honom var ondska eller orättvisa en kraftfull anledning till att inte tro på Gud, tills han insåg att han visste inte riktigt vilken standard han använde för att avgöra om något är gott eller ont. Och det ledde till att han istället började ifrågasätta sin ateism. Idag så finns det ingen allmänt accepterad ateistisk modell för att motivera existensen av objektiv ondska och objektiv godhet. Utan tvärtom så finns det rätt så många ateister idag som ifrågasätter huruvida objektiva moraliska fakta ens existerar. Och jag och Anders har ju debatterat det här med moral tidigare för 2 år sedan. Det är en debatt som man kan få tillgång till om man söker på Grenholm, Hesselbom, moral eller liknande. Och i den debatten så sa Anders att han är öppen för att det finns en objektiv moral, men han var inte helt säker på att det finns, och han argumenterade för att existensen av objektiv moral ändå inte spelar någon roll för vårt levande och för våra moraliska uppfattningar. Om det visar sig att det inte finns en objektiv måttstock och allt är subjektivt, så går det lika bra. Och det illustrerar att det finns en hel del ateister som helt enkelt inte är särskilt övertygade om att det finns objektiv ondska. Men när man använder ondska som ett argument mot Guds existens, så förutsätter man, menar jag, att det finns objektiv ondska. För det argumentet utgår inte från bara subjektiva uppfattningar om vad som är ont. Det kan ju vara lite vad som helst, och våra subjektiva uppfattningar går dessutom emot varandra. Utan det man pekar på är att skapelsen eller världen innehåller något genuint ont, något som är genuint fel, som inte överensstämmer med vad en god Gud skulle skapa. Och det är på grund av det som man ifrågasätter denna goda Guds existens. Så, och samma sak om man fokuserar på lidande. Ibland pratar man om ondskans problem och ibland pratar man om lidandets problem. Men lidandet är bara ett problem om det är något ont. Det är bara om det finns något objektivt fel med lidande, i kontrast till liksom ekorrar eller suddigum. Ingen går runt och frågar om Gud är god och allsmäktig, varför finns det sudd
För att vi ser liksom inte något objektivt fel med sudd, men däremot lidande kan vi beskriva som någonting ont. Och det är där ondskans problem och lidandets problem hänger samman. Att som ateist använda ondskans problem när man själv inte tror, eller åtminstone är övertygad om att objektiv ondska finns, det blir lite som att argumentera mot Guds existens med hjälp av spöken. Så låt oss tänka oss en ateist som säger, hur kan Gud vara god och allsmäktig när spöken är så hemska? Och då kanske en kristen svarar, tror du på spökena? Ateisten säger, nej absolut inte, det är ju bara hittepå. Och där finns ett problem, där undergräver man sitt eget argument. Om man inte tror att något finns, så kan man inte använda dess existens som argument mot något annat som man inte tror finns. Men jag tror det finns en annan utväg här för en ateist som inte tror att det finns något objektivt ont. Och det är att använda ondskans problem som en anklagelse för kristendomen att inte vara koherent. Så att det blir att man argumenterar för en intern motsättning inom den kristna tron. I så fall så överlåter ateisten definitionen av vad som är objektivt ont helt och hållet till kristna. Man hävdar sig inte själva ha koll på vad som är objektivt ont, men man säger, ja men ni kristna säger att det här är objektivt ont, och hur går det ihop med att Gud är god och allsmäktig? I så fall så tror jag inte att ateisten kan protestera mot hur en kristen använder termerna godhet och ondska i en förklaring av Guds handlande, en så kallad teodicé. Det är därifrån vi får namnet teodicé-problemet. Så avslutningsvis kommer då här min teodicé. Bibeln duckar inte för ondskans existens, utan berättelsen om hur Gud kämpar mot ondskan löper bokstavligen från början till slutet av skriftens pärmar. Bibelns budskap är att Gud kommer göra slut på ondska och lidande helt och hållet. Det ser vi tydligt i bland annat Uppenbarelseboken kapitel 21. Allt ont som vi upplever nu är därmed tillfälligt. Jag tycker inte att Bibeln säger att Gud har skapat ondska, utan snarare ondska en konsekvens av att lämna hans godhet. Precis som att mörker inte är något i sig självt, utan mörker är bara avsaknad av ljus. Friheten att säga nej till Gud, att lämna Gud, är en konsekvens, menar jag, av att en medveten, genuin kärleksrelation inte kan bygga på tvång. En varelse som är tvungen att tänka och känna vissa saker är vare sig medveten eller kapabel till kärleksfulla relationer. Och det är rimligt att anta från ett kristet perspektiv att onda andemakter är ett resultat av att änglar på liknande sätt hade en frihet i att lämna Gud, och de i sin tur kan ställa till med ett och annat i den skapade världen. Enligt andra Petrusbrevet så tillåter Gud ondska i skapelsen en tid för att ge fler fri möjlighet att upprätta en kärleksfull relation med honom som kommer bestå i evighet. Och det är möjligt för att Gud lider själv med skapelsen och utsattes själv för ondskan när han enligt kristen tro dog på korset för vår frälsnings skull. Jag vet, sen våra tidiga diskussioner, att Anders inte tror att det finns någon fri vilja. Och det är möjligt att han också har andra invändningar mot en teodicé som jag presenterar. Jag kan tänka mig, det kanske finns någon annan invändning han har att rikta mot detta. Men låt mig då påminna om att det finns ett litet dilemma här. Antingen så behöver Anders ge mig och andra kristna tolkningsföreträde till vad ondska är, för att man då använder ondskans problem som en intern kritik av kristendomen för att peka på en intern motsägelse. Eller om Anders menar att vi kan peka på vad som är ont och rikta kritik mot Guds existens utan att man behöver gå in i den kristna världsbilden, då behöver Anders presentera ett sätt för en person som inte tror på Gud att kunna motivera vad som är objektivt ont. Och nu är jag nyfiken vad Anders tänker. Tack för det. Det är ett intressant inlägg, Mikael. Ja, ursäkta. Jag börjar med.
Jag ska bara säga för er som undrar varför det dök upp massa människor i bakgrunden här helt plötsligt, så var det några syskon här på länge som tröttnade på vårt tekniska strul, så de tog bilen över istället. Så att de kommer kanske in med lite frågor sen då i våran del två. Ja, men bra. Över till Anders. Det känns ju bra att Mikael har en fanskara här, men jag känner att jag jobbar i motvind här. Men får jag fråga Mikael först då? Din definition av, alltså du, jag ger dig tolkningsföreträde, jag har inga skäl att göra någonting annat, för det är din modell vi diskuterar, men är en antilop utsatt för ondska när den jagas av ett rovdjur, och är rovdjuret utsatt för ondska när det är hungrigt och måste kämpa för att få på sin mat? Där tänker förstås kristna olika, men jag tänker inte att djurvärlden styrs av moraliska regler, i synnerhet när det sker via instinkt. Nej, jag tycker inte heller att den gör det, men frågan är om det är ondskefullt att vi har ett system som kräver att rovdjuren måste leva på svältgränsen och i det tillståndet behöva jaga sin mat. Jag är inte övertygad om att det är ont. Okej, så nästa fråga är, du nämnde att Gud inte var allsmäktig enligt din tolkning, eftersom du anser att Gud har kämpat mot ondska i Bibeln. Han har liksom inte bara tagit bort det och sen är det fine, utan du anser att han har lite problem med att komma dit han vill. För han vill ha godhet, är det inte så, Gud? Gud vill absolut ha godhet. Jag är inte ifrågasatt att Gud är allsmäktig. Men jag misstänker att det jag menar med allsmäktig kanske inte är vad du menar med allsmäktig när du formulerade på det sättet. Ja, alltså det jag menar med allsmäktig, det är ju att han bestämmer över allting. Men huruvida det ska finnas ondska eller inte är ett område där Gud inte har full makt, utan han jobbar lite grann i motvind där, är det inte så? Alltså Gud har gett frihet i skapelsen som är oberoende av Gud och som därför åstadkommer ondska. Och det är en frihet som Gud tillåter enligt Guds eget beslut. Men jag tror inte att allmakt är logiska motsägelser. För jag tror, likt C.S. Lewis och andra, att logiska motsägelser är nonsens. Det är inte saker som kan existera. Och på grund av det så tror jag inte att Gud kan tvinga människor eller andra att göra saker fritt. Och för då att frihet ska kunna existera så måste Gud låta det vara helt fritt, och där finns ursprunget till ondska. Och jag tror att jag har pratat om parallellen med programmerare med dig förr, men jag är inte jätteförtjust i det, men jag ska försöka att göra det på ett bra sätt nu. Och om du då tänker dig att jag som programmerare bygger upp premisserna för en värld, och sen så sätter jag in små artificiella varelser i den där, och sen så startar jag upp det, och sen sitter jag och hoppas på att varelse A ska hända någonting bra med, men istället så går det dåligt för dem, och varelse B klarar sig jättebra. Skulle du säga att jag är allsmäktig i den världen, eller tillåter du lite inkompetens hos den allsmäktige programmeraren? Alltså jag tror inte att Gud är inkompetent. Men om det nu är så att det är Gud som har skapat oss, och det blev inte exakt så som man hade tänkt, att han var tvungen att kämpa och han var tvungen att hoppa, så han har till och med ändrat uppfattning i vissa frågor när han väl har sett det, så han är ju då inte riktigt, riktigt allsmäktig, och han är inte då inte riktigt, riktigt allvetande, utan din definition tillåter lite, att lite grann flyger under radarn för Jehova, antar jag. Nej, alltså jag håller inte med hur du beskriver det där, för att världen är, alltså Gud vill ju åstadkomma syften med den här världen, och jag tror att Gud tyckte att det var värt det, att det finns lidande och ondska som han dessutom då tar del av när han blir människa och dör på korset. Ursäkta, för jag måste bryta där. För att åstadkomma något större och vackrare. Han betalar ett pris. Han kan alltså inte sätta alla premisser, utan han tyckte det var värt det. Han var tvungen att betala ett pris. Så du är hela tiden inne på att allsmäktighet inte betyder allsmäktighet i ordets puristiska betydelse, utan allsmäktighet betyder bara väldigt mäktig enligt dig. Alltså,
Om man tar det liksom till allsmäktighets politiska betydelse. Du verkar enig med mig om att allsmäktighet inte inkluderar logiska motsägelser. Eller att det inte behöver göra det. Du håller inte med om det? Att det kanske inte nödvändigtvis behöver göra det, men jag tänker att när vi är överens om definitionerna så tänkte jag att vi skulle ta och avhandla kärnfrågan, men just nu så känns det som att vi pratar förbi varandra här, därför att jag gick in i det här med definitionen om att allsmäktighet betyder att jag har makt över allt, medan du sa i ditt anförande att Gud hoppades, Gud tillät, Gud betalade ett pris, Gud fick inte exakt som han ville, så du har hela tiden pratat ner Guds förmåga. Om Gud vore en superhjälte och du vore hans fanboy så skulle han ju sitta och vara sur på dig nu. Jag förstår vad du menar. Och det är jättebra att du tar oss till definitionerna, för det är ju förstås viktigt för att förstå vad vi menar. Jag är ju inte kalvinist eller liksom på något annat sätt tänker mig att allt som sker är exakt så Gud vill ha det. Utan jag tror som sagt att Gud skapar frihet och det var vad han ville. Alltså det var ingen olyckshändelse. Men den friheten leder till ondska, det leder till synd som Gud är emot. Och Guds plan är att helt och hållet ta bort det från skapelsen. Så att det kommer en evighet som inte inkluderar någon lidande ondska. Överhuvudtaget. Ja, så antaget då att det finns ett utrymme för Gud att i den evigheten träda upp till sin fulla makt. För det är ju ingenting som säger att Gud inte har förhoppningar och önskemål om hur evigheten ska vara. Utan att just evigheten, där har han total kontroll på precis allting. Men vägen till evigheten, då var han tvungen att acceptera det här och det här. Tänk om det är så. Nu är jag bara nyfiken, men tänk om det är så. Att Gud i världen 2.0 också har förhoppningar om hur vi ska bete oss och också ger oss frivilliga. Vad händer då? Ja, nej, men det är en jättebra fråga, men jag känner att vi inte riktigt har avhandlat allsmäktighetsbegreppet klart än. Bra, fortsätt. Det finns ett problem med att liksom tänka det, ja, men det rent puristiska, liksom, om man tänker sig, ja, men den filosofiska ultimata förståelsen av allsmäktighet är att fullständigt kontrollera alltihopa och verkligen styra så att liksom varenda grej som händer, det är Gud som har bestämt. Alltså, det finns ju som sagt vissa kristna som till och med tänker sig så, som går till längden att de argumenterar för att det vi upplever som ondska, det är Guds vilja och att allting är liksom helt i enlighet med vad Gud tänkte sig, inklusive att Gud väljer ut vilka människor som ska brinna i evighet i helvetet, och det var precis Guds plan. Nå, problemet med att liksom, vad ska man säga, utgå från begreppet allsmäktighet, studera det analytiskt och sen komma fram till så här måste Gud vara, är att begreppet allsmäktighet kommer från en judisk tradition som sen övertas av de kristna. Och när de använde begreppet allsmäktighet så har de inte suttit och studerat grekisk filosofi och kommit fram till allsmäktighet betyder det här på grund av det. Men Mikael, jag frågar inte, kom ihåg att jag frågar inte om hur saker och ting är. Utan jag frågar om du nu har en bild av hur saker och ting är. Beskriv den i så enkla ord du bara kan. Därför att du sitter och diskuterar... Alltså, kan du inte förklara det enkelt så kanske du inte har det på plats själv. Och du tog upp det här med spöken. Jag kan ju passa på att bemöta det också. Premissen som jag går in i det här med är att det finns en Gud. Jag tror inte på Gud, men jag kan ju diskutera modeller, för jag är en person som kan tänka abstrakt. Jag kan diskutera med en person som tror på enhörningar. Ja, men hur tänker du att i enhörningsvärlden att det här fungerar då? Det har inte jag några problem med att göra. Och skulle det vara så att du har rätt i att liksom, man måste tro på någonting för att kunna ta spjärn ifrån det, då är ju diskussionen slut, eftersom TCD-problemet bygger på att Gud finns. Och eftersom jag inte tror på Gud så behöver inte jag fundera över ondska. Utan jag kan ju hänvisa till evolutionen.
och säga, ja men antiloperna har ju tränats att springa snabbast, för de som sprang långsammast blev ju de som blev uppätna först. Men du kan ju aldrig acceptera att det är de svaga och de sjuka som har sorterats bort och att snabbhet kommer därifrån. Utan du anser ju att antilopen fanns ju från dag ett, från det att djuren skapades. Utgick du från att jag är ungjordskreationist nu, eller? Ja, jag utgick från att du är ungjordskreationist. Och om du inte är det, så kan jag istället säga att om du skulle diskutera med en ungjordskreationist, så måste du ju träda in i hans modell för att kunna göra det här. Och därför så är det ju logiska konsekvenser av de påståenden som man gör som diskuteras. Om jag bestämt hävdar att Gud inte finns, och jag är ju en sån ateist som hävdar att det finns inte ens en chans att Gud finns. Det finns inga known unknowns. Vi vet att det inte finns gudar och demoner. Punkt slut. Det finns liksom inte utrymme för det i fysiken. Vi vet för mycket. Det finns inga gudar. Och då diskuterar jag med dig under förutsättning att ja, men du har en annan modell. Du har en modell som ser ut så här, och där har vi en allsmäktig agent som tycker saker om oss. Ja, men då fick det en logisk implikation om det här och det här, nämligen ondskans problem. Ja, men är han god? Varför? Vi diskuterar ju en modell. Men får jag bara fråga för säkerhets skull, och du är inte ungjordskreationist, men du anser att, även om du inte kan bevisa att det finns några gudar, du anser att det är fullt rimligt att tro att det finns åtminstone en gud, och du tror verkligen det genuint själv. Är det korrekt? Ja, absolut. Jag tror ju på Gud. Så du kör inga hypotetiska diskussioner, utan du representerar hur du verkligen tror att världen är beskaffad. Ja, och det är jättebra att du tydliggör just hur du går in i debatten. För som jag sa, det finns olika sätt att gå in i den här diskussionen. Antingen så menar du att det finns något som är objektivt ont. Du pekar på att det här är något som existerar i den verkliga världen. Och det gör att jag ifrågasätter Guds existens. Men det du gör istället är att du säger, låt säga att det finns något som är objektivt ont. Låt säga att det finns en god, allsmäktig Gud. Hur går det ihop? Och det jag påpekar är att då ger du tolkningsföreträde till den kristna, för att det är liksom den kristna världen. Det är den kristnas modell vi diskuterar. Nej, men precis. Men jag måste genuint fråga igen. Varför spelar det roll om moral och ondska och godhet är objektivt? Varför bryr du dig om det? Kan inte du bara konstatera att Guds existens, Gud agerar så här, det får de här konsekvenserna, den här personen lider onödigt på grund av det. Det kan tyckas vara ont. Varför måste du i din argumentation ha att ondska och godhet och moral ska vara objektiv? Kan inte du också bara strunta i det? Alltså, då har vi inget ondskans problem kvar. Så det vore ju jätteskönt. Men, jo, det kan du ha då. Det kan du absolut ha. Får jag ta ett exempel? Låt säga nu, Gud är allsmäktig. Gud är jättegod. Gud har skapat den här världen. Vi ser väldigt mycket lidande, men lidandet kommer inte för att Gud har bestämt att personen lider, utan lidandet kommer av att personen inte är i sitt bästa tänkbara tillstånd just nu. Då helt plötsligt så har du ju fortfarande att godhet och ondska är konsekvenser av Gud utan att den behöver vara objektiv. Du kan låta varje individ få bestämma vad den vill eller inte vill. Och alltså rent så, alltså, men moral Anders, handlar ju om relationen med andra varelser. Så varför behöver den vara objektiv? Okej, först och främst, alltså det är när vi pratar om objektiv ondska som vi kan faktiskt säga att ett påstående är sant när det hävdar att det är ont. För att om det inte finns någon objektiv ondska och en person säger förintelsen var ond och en nynazist säger förintelsen var god, då finns det ingen av dem som har rätt och ingen av dem som har fel. Vilket gör att deras uttalanden hamnar i samma kategori som att den ena säger ja, eller chokladglass är gott, den andra säger jordgubbsglass är gott. För det är påståenden ja, Mikael, som vi är överens om är subjektiva. Ja, fast det är ju andra sidan, alltså, det är ju en subjektiv fråga vi pratar om. Vi skulle lika gärna kunna diskutera, är påståendet jag tycker inte om broccoli falskt för att vi inte vetenskapligt fastställt att broccoli inte är gott? Det blir ju helt absurt. Därför att vi ska inte behöva kräva att det här är gott och det här är ont för att någon person ska kunna bli utsatt för någonting den inte vill och således uppleva ondska. Så frågan är varför
kan inte jag bara få äga påståendet att jag gillar inte broccoli? Varför måste det styrkas upp med fakta som pekar på att broccoli inte är gott? Alltså så här, om jag förstår det rätt så ifrågasätter du lite grann att jag för samman lidandets problem och ondskans problem. Och du Nej. Pekar på att... Nej, jag frågar varför du behöver ha objektiviteten i din argumentation. För jag tycker att dina argument varken stärks eller försvagas av det. Möjligtvis försvagas de en aning, eftersom då måste du bevisa för mig att det finns objektiv ondska. Så din poäng är att även om det inte finns någon objektiv ondska så kan vi fortfarande ifrågasätta Guds godhet och allsmäktighet. Yes, därför vilken standard? Enligt den standarden som jag har evolverats att ha. Jag kan ju ha en person som aldrig någonsin har någon bild av någon gud whatsoever kan ju ändå ha bildat sig en uppfattning om vad som är ont och vad som är gott baserat på hur den uppfattar sin omvärld. Det är inte objektivt sant. Att jag inte gillar broccoli kan vara sant utan att man bevisar att broccoli är äckligt. Ja, alltså din personliga preferens kan ju vara sann. Men alltså det här och varför håller vi oss till förutom den personliga preferensen? Vi ska inte stanna för länge, för jag märker att du vill ha det här överstökat. Men varför måste vi gå längre? Jag vill inte ha det överstökat, för alltså det här handlar ju om ondskans problems själva kärna. Yes. Det här är en väldigt viktig poäng. Jag tänker ifrågasätta det andra påståendet du har gjort där. Men jag vill låt mig vända på det på ett sätt till. Om jag anser att det är bra att tvångsmata dig med broccoli. Mm. Jag kommer in lite snabbt bara, för att jag känner att debatten börjar glida över på frågan om det objektiva moral snarare än problemet. Och jag tänker att med tanke på hur intressant och kul det här är så kanske vi kan ha ett helt eget program där vi diskuterar. Dessutom har vi ju pratat om det här tidigare, jag och Anders. Mm. Men jag tycker fortfarande att det här är relevant. Jag tycker inte att vi, eller så här, vad sägs om det här, Pio? Att vi tar och försöker reda ut det här lite grann nu. Vi har 5 minuter kvar innan vi behöver ta en paus. Men sen, resterande 40 minuter, så fokuserar vi lite mer på självande, alltså Guds agerande och lidnadsproblem. För att, alltså det du lyfter, håll det kort, Anders, för jag har en fråga till jag vill få med innan de här 5 minuterna har passerat. Så håll det jättekort. Nej, men det du lyfter är att... Det kan vara bra träning för dig. Tack. Det är högst relevant för ondskans problem att denna ondska är objektiv. Därför att det vi pratar om är inte om Gud är god och allsmäktig. Varför gillar min fru inte choklad? Vilket hon inte gör. Och jag misstänker allvarligt att hon är en utomjording på grund av det. Men hon tycker inte om choklad. Och det är någonting som jag kan tycka är konstigt, för att jag gillar choklad, men jag vill inte arrestera henne, jag vill inte anklaga henne för brott mot mänskliga rättigheter. Jag kritiserar henne inte liksom som moralisk agent för att hon inte gillar choklad. Men du har samtidigt styrkt att man kan tycka olika om saker, att det behövs ingen objektivitet som säger att choklad är gott och de som inte gillar choklad har fel. Det behövs inte, vi kan ha åsikt det behövs, alltså så här, när det gäller smak så är vi överens om att det är subjektiva preferenser som inte ställer någon inför rätta för. Men när någon subjektiva preferens är att våldta barn och stycka dem, så menar vi att den personen gör, åtminstone menar jag det, den personen gör objektivt fel. Det är just på grund av det som vi kritiserar den. Säg att samma person inte gör fel för att offret inte vill bli utsatt för det de blir utsatt för. Det kan ju vara så också. Det kan ju vara så att offret inte vill bli utsatt. Jo, men det är inte samma sak som att man, eller så här, om det som avgör huruvida det är fel att offret inte vill det, då säger vi att det är där det objektiva finns. Därför att om även det vore subjektivt, alltså, men då behöver du ju egentligen inte ordet, för då menar vi samma sak. För det är precis, alltså, det du säger, ja, men det är det som gör det objektivt. Okej, det är det som gör det subjektivt, säger jag. Nämligen att offret tycker någonting. Men det som jag vill fråga dig innan vi bryter, det är, kan du hoppa in i min tankemodell och säga att världen är en naturlig plats? Vi är inte övernaturligt skapade, utan vi har evolverats fram. Kan du acceptera att ondskans problem inte är ett problem i den världen? Att lidande är en konsekvens av den naturliga utvecklingen, och vi behöver inte förhålla oss till godhet och ondska överhuvudtaget. Vi kan bara säga, ja, det finns lidande och det är dåligt. Jag menar ju att ni har ett
ondskans problem som egentligen behöver avhandlas lika mycket som det kristna ondskans problemen. För att bara säga okay, lidande finns och det är dåligt. Det är ju bara dåligt om det är ett faktum att det är dåligt. Därför att en person kan säga lidande är bra, en person kan säga lidande är dåligt. Om det inte finns en objektiv moralisk måttstock så har vi ingen aning om vem som säger rätt. Och om man skulle applicera det på något annat, en person säger att månen är gjord av sten, den andra säger att det var ost, och så säger vi, det finns inget objektivt angående månen. Ja, du undantog ju nyss djuren ifrån moralen. Och jag kan ändå säga att antilopen inte vill bli uppäten. Och att antilopen kommer att uppleva rovdjuret som ondskefullt. Kanske inte i de termerna. Men du behöver liksom inte ha moral. Du behöver inte ha objektiv. Antilopen kan utan att ha en gud. Eller utan att förstå konceptet med gud. Ha preferenser om att inte bli uppäten. Ja, och som sagt, det finns ju andra kristna som skulle säga att det är moraliskt fel med ett lejon som äter en antilop. Så där tänker vi olika. Där handlar det bara liksom om... Möjligtvis. Nej, men där handlar det ju bara om hur man förstår vad som är objektivt moraliskt. Och liksom att säga att det finns en värderealism och en objektivitet i moralen, det är ju inte samma sak som att säga att jag har den fullständiga kunskapen om det. Jag kan ju ha fel. Men jag är fortfarande övertygad om att det finns en objektiv måttstock. För att annars är det obegripligt varför vi förespråkar vissa moraliska påståenden, varför vi kritiserar andra moraliska påståenden, varför vi försöker forma världen efter moraliska uppfattningar om det inte finns någon sanning där, om det inte finns något som är objektivt riktigt med det. Men samtidigt var det ju så att ditt öppningspläderande var ju ad hoc förklaringar på problem som uppstod på grund av modellen som du själv tror på. Och då måste du ju också erkänna att vi som inte tror på den modellen, vi behöver inte förhålla oss till de problemen som har uppstått. Låt säga att det inte finns ondska eller moral överhuvudtaget. Du går in i den kristna världsbilden, den här diskussionen, eller hur? Absolut, absolut. Men du drar ju på dig ett problem som du inte behöver dra på dig om det är så att du anser att världen är naturalistisk. Och därför så säger jag att det här med ad hoc-förklaringar på varför vi har ett problem med ondska överhuvudtaget, det beror ju på att den konstruerade världsbilden som vi nu diskuterar inte är fullt funktionabel. Den innehåller svaga länkar, och en sån svag länk är ju absolut vetande, absolut godhet och sådana saker. Det är svaga länkar i en modell. En modell som inte har det där i sig kommer att fungera utan självmotsägelser. Är inte det någonting vackert att, liksom, att logik, att det ska hänga ihop saker? Jag tycker att naturalismen har många självmotsägelser, men vi hinner nog inte gå in på det. Mina vänner, exakt. Vi har mindre än en minut kvar av sändningstiden. Så att, vi tar en liten paus. Mikael behöver dricka lite kaffe. Anders, kanske en rotjuice eller någonting. Och, ja, en rotjuice. Så återkommer vi om några sekunder. Ja, yes. Välkomna tillbaka till del 2 av vårt eftermiddagssamtal med Svenska Apologetiksällskapet. Som ni märkte så blev del 1 mycket fokus på existensen av objektiv moral eller inte. De här frågorna knyter ju självklart an då till teodicéproblemet. Men vår förhoppning är att vi nu under del 2 ska kunna gå in mer på just frågan om teodicé när vi har mer definierat vad som är ont eller gott. Så Anders, du får börja. Ja, jag kan ta avstamp ifrån vad som sades i pausen av unga herren Erik, tror han hette, att det är väsensskilt vad som är moral och vad som finns i övrigt. Och ur den aspekten så kan man ju faktiskt säga att moral finns ju inte på riktigt, det är ju en social konstruktion. Hur vi, liksom, det är regler om hur vi ska agera mot varandra. Och i den världsbilden där jag lever, då finns det ju ondska, så som vi uppfattar ondska. Därför att hela existensens tillkommande har varit tävlan och konkurrens om resurser och om att bli uppäten eller att ätas. Så det, även i den världen så finns det ju sånt som man kan tycka är ondska. Och det har ju resulterat i att idag finns det intelligenta människor som har haft av olika anledningar utvecklat perversioner. Vi nämnde våldtäkt här tidigare. Även om det är så att inte Gud har bestämt att man inte får våldta, vilket är ganska tveksamt, för han har väl varit pro i vissa fall, så kan man ju se hur uppfattar offret det. Det betyder att det som vi uppfattar som moral och etik, det kan ha evolverats. Och antar vi att det har evolverats,
då har vi ju inte heller ondskans problem. Då behöver vi inte ställa oss frågan, hur kan en god evolution tillåta ondska? Därför att evolutionen är inte god eller ond, den bara är. Genom att acceptera tings varande utan att klistra på våra egna värderingar på den, så slipper vi skapa konstruerade problem som vi sen ska sitta och lösa. Och det som Mikael har gjort fel, det var ju att han i sitt öppningspläderande satt och sa, ja men det här kan ju bero på det här och det här kan ju bero på det här. Varför inte bara se saker för hur de faktiskt är, så slipper man alla de problemen. Det är så befriande. Gud finns inte. All right, that's your opinion, man. Alltså så här, när du säger moral finns inte, det vi upplever som ondska, det är ett resultat av evolutionen och det är förståeligt utifrån naturalismen att det finns, att fenomenen du har ju sociala fenomen och du har ju naturliga fenomen. Och de sociala fenomenen, de finns ju bara för att det finns naturliga varelser som har bildens uppfattning om de sociala fenomenen. Ja. Nej, men alltså så här, i vår förra debatt om moral så sa du att du var öppen för objektiv moral, men att du inte förstod poängen med det. Och nu verkar det som att du verkligen trycker på att det är fullständigt onödigt. Även om det skulle finnas en objektiv måttstock för vad som är moraliskt, så behövs det inte. Alltså, ja, men du behöver ju ha den objektiva måttstocken för att kunna förklara varför TOCD-problemet inte är ett problem för dig. Medan jag säger att det är ju Gud du ska ta bort, då har du löst TOCD-problemet. Så, återigen, jag säger fel, hör jag nu. Teodicé-problemet, förlåt så mycket. Ja, just det. Jag förstår att du som ateist tar bort Gud ur ekvationen och då löser du teodicé-problemet, därför då behöver du inte förklara hur en god allsmäktig Gud kan finnas givet att det finns ondska. Yes. Men poängen som jag har gjort och som jag tycker att du verkligen bekräftar, det är att teodicé-problemet för dig handlar om att gå in i den kristna världsbilden och titta, hoppsan, här fanns någonting som verkligen är ont. Medan när därför att min världsbild går ihop. Jag har inget teodicé-problem, för min världsbild går ihop eftersom jag inte har blandat in onödiga hypoteser, nämligen Gud. Och jag anser att det finns andra problem med din världsbild som vi inte behöver gå in på här. Det jag har pekat... Ja, men debatten ska ju handla om teodicé-problemet. Det jag har pekat på är att du verkar inte särskilt kapabel utifrån den världsbild som du har att peka på saker och säga det där är verkligen ont. Utan du pratar mer om subjektiva preferenser. En person vill inte drabbas av det här subjektivt. Jag har inte riktigt förstått om du kopplar det till teodicé-problemet, för det verkar fortfarande som att när du diskuterar teodicé-problemet, då är det bara att du går in i den kristna världsbilden och tittar på vad en kristen som jag skulle beskriva som ont. Stämmer det? Yes, absolut. Därför att om du tar exemplet med ett övergrepp mot en människa, och så kan jag tycka att ja, men det där är ont för att människan inte vill bli utsatt, och du kan tänka att det är ont för att Gud har uppfunnit ondska och definierar det som ett exempel att den här personen inte får överfallas. Så vi har helt olika definitioner utav det. Men jag behöver inte svara på frågan varför sker det här övergreppet när det finns en gud, eftersom jag inte tror att det finns någon gud. Du måste svara med en ad hoc-hypotes och säga fri vilja, gärningsmannen vill vara dum, frånvaron av bla bla bla. Du måste liksom skapa en massa konstruerade modeller för att laga din trasiga modell. Ja, men jag ser inte riktigt hur en kritik, för naturligtvis behöver jag förklara det här utifrån att det finns en gud. Precis som att du till exempel behöver förklara universums filjustering utifrån att du inte tror att det är gud, finns en gud. Alltså, ja, men nu svarade jag på frågan varför du har skapat dig ett problem som inte jag har. Det är för att jag har en världsbild som går ihop redan från början. Och jag menar att du har andra problem. Men så är det ju att teodicé-problemet är ju ett problem för Guds tron. Absolut. Yes. Ja, det jag har försökt lyfta fram här, och som jag hoppas... Kommer det handla om teodicé-problemet nu? Så att du inte handlar om ondska igen. Nej. Nu handlar det om teodicé-problemet. Alltså, ja. Grejen är att utifrån att du egentligen bara kan använda teodicé-problemet som ett skäl att ifrågasätta Guds existens, när du går in i den kristna världsbilden och tittar på vad vi menar med ont, så menar jag att du egentligen... Alltså det finns en svaghet i det sättet att resonera, för att du har just överlåtit tolkningsföreträde till oss kristna.
om vi kristna presenterar så här är ondska, så har du egentligen ingen möjlighet att säga nej, så är det inte, för objektiv ondska är det här istället, för att du har liksom uteslutit den möjligheten. Utan du behöver lyssna på vad vi säger. Sen att du tycker att allt det här blir onödiga överläggningar som man behöver lägga på när man egentligen bara kunde ha sagt Gud finns inte, och så försvinner allt i ett röka av moln. Det är egentligen mindre relevant, för jag tycker inte att du egentligen någonstans i den här diskussionen egentligen har pekat på varför min teodicé inte skulle funka, varför Gud inte skulle ha tillräckliga skäl att tillåta ondska i världen. Nej, okej. Då kan vi konstatera att Gud finns utan att han finns på riktigt. Vi skiljer ju på naturliga fenomen och sociala fenomen. Och vi båda tror ju att Gud finns som ett socialt fenomen. Skillnaden är att jag tror ju inte att det finns en Gud i verkligheten bortom våran föreställning om Gud. För mig är Gud en litterär karaktär. Så sånt som inte finns i den naturliga världen kan ändå finnas som sociala fenomen. Och det är därför som jag är beredd att gå in i en annan modell. Och jag skulle kunna presentera en annan lösning på teodicéproblemet till dig som jag inte tror du accepterar. Men tänk att det finns en ännu mäktigare Gud som inte var intresserad av att skapa en värld, men som var väldigt intresserad av att injicera virus i just Jehovas värld. Så har du ju löst teodicéproblemet även där. Hur kommer det sig att det finns ondska när Gud är god och allsmäktig? Därför att en ännu allsmäktigare Gud har bestämt att det ska vara så. Och då har vi löst det igen. Men alltså, du skulle inte vara beredd att acceptera den lösningen. Jag tycker inte du löser problemet, därför då ändrar du definitionen av Gud. Alltså, då går det från Gud med stort G till en Gud med litet G. Och men Mikael, anledningen till att vi har ett problem är ju för att ingen äger definitionen av Gud. Det finns lika många gudar som det finns gudstroende människor. Jo. Två personer tror på samma Gud. Men Anders, det är precis det här som är min poäng. När du använder teodicéproblemet som anledning att inte tro på Gud, så går du in hemma hos mig. Då låter du mig definiera ondska, godhet, Gud och så vidare på grund av att du inte använder ett annat typ av ateistiskt argument, och sådana argument finns. När du pekar på någonting som du säger, det här finns i den objektiva verkligheten, det utgör ett problem för att vi ska tro på Gud. I den här diskussionen så säger du istället att nej, jag pratar inte om det jag anser existerar objektiv verkligheten. Jag går hem hos Mikael Grenholm, lyssnar på vad han menar med ondska och Gud. Och sen bedömer jag huruvida det låter rimligt eller inte. Och än så länge så tycker jag att du bara har sagt att det låter onödigt, det låter ad hoc. Mikael, bli ateist så slipper du tänka på det här. Men egentligen är inget av det ett argument för varför den teodicé som jag presenterade inte skulle funka. Nej, alltså jag har ju skruvat på modellen som du presenterar för att exemplifiera. Men å andra sidan, du har ju också skruvat på din egen modell. Därför att Gud är inte mer tillgänglig för dig än vad den är för mig som inte tror att han finns. Utan du lever ju faktiskt också i ett liv utan Gud, där din enda kontakt med Gud är ju din uppfattning om din kontakt med Gud och Bibeln och andra kristna som ni pratar med. Gud är ju ett socialt fenomen för allt du kan bevisa. Och det var det jag menade med att hugga i början. Det var det du gjorde dig skyldig till när du öppnade. Att du har skruvat på din egen modell för att minimera de här problemen. Och de problemen som kvarstår i den här modellen som du presenterade, det var att du sänkte tröskeln för godhet. Han kanske inte riktigt god, utan man måste få välja själv. Man kanske inte riktigt allsmäktig, utan hoppas att det ska bli på ett visst sätt. Så du löste ju TOCD-problemet genom att skruva på din egen världsbild. Medan jag kan ju inte göra det om jag ska jag måste ju förhålla mig till hur saker och ting faktiskt är, och du slipper ju det. Anders, det du gör precis just nu är att du menar att det här är godhet. Och när jag lyssnar på dig, Mikael, då skruvar du ner det några, alltså du menar att det inte är riktigt gott. Men den poäng jag försökt föra fram hela tiden är att i den här diskussionen, när du går in i min världsbild för att använda teodicéproblemet, då ger du mig rätten att avgöra vad som är gott, att definiera vad som är gott.
Och det är inte nödvändigtvis det du har tänkt dig tidigare. Det är inte nödvändigtvis det du har tänkt dig som ateist. Du kanske tänker dig att det är fullständigt omöjligt för en gud god, oberoende av fri vilja och någonting sånt där. Det är fullständigt omöjligt för en god gud att tillåta alltså bara något bagatellartat, att man slår sig på stortån. Och liksom, det kan vara din övertygelse om det är godhet i ondska, men det spelar ingen roll när du går in i den här diskussionen. För om jag säger, nej men Gud kan tillåta att folk slår sig på stortån, för till slut på något sätt så kommer det leda till en evighet utan sådana saker. Då är det ditt diskussion... att förklara vad är den logiska motsägelsen i det jag säger, snarare än att du har förutfattade mening om vad godhet och allsmäktighet är, och sen kritiserar du mig för att jag inte lever upp till din standard. Okej, fair enough. Men vi började ju diskussionen med att vi inte var överens om vad godhet och ondska var. Jag tror att det är endast ett socialt fenomen. Och nu är vi inne i en metadiskussion som handlar om vem som äger definitionen istället och hur den ser ut. Och då kan jag ju säga att där du inte får ihop den, det är att om det är så att Gud inte vill att människor ska lida och är kapabel att göra någonting åt det, så lider inte människor. Vi ser att människor lider, alltså har du inte fått ihop pusslet. Det är vad jag säger. Problemet är ju inte svårare än så. Det blir ju komplicerat först när du börjar sagt hittills, men sure. Jag menar, alltså du har ju lappat och lagat, och jag har ju huggit på ditt sätt att lappa och laga en modell som inte går ihop. Därför att det du har lämnat över till mig, det är ju ett garnnystan fullt med plåster. Det är ju det enda som du har visat upp för mig. Medan jag har ju å andra sidan en världsbild som går ihop. Du har inte intresserat dig av den därför att det ligger utanför scopet för debatten. Men jag säger att du har serverat mig ett trasigt garnnystan. Det är vad jag säger. Så alltså, kan du laga det enkla ord Anders, utan att lägga ut texten i 40 minuter, så är all ears. Annars tror jag att du kan. Okay. Det du säger nu, Anders, det är att en god allsmäktig gud bara skulle skapa en värld som inkluderar noll lidande överhuvudtaget. Inget lidande. Korrekt. Får jag fråga, hur ser efterlivet ut enligt dig? Kommer det vara misär och svält, eller är det så att Gud är kapabel att styra upp det så att det inte finns något lidande? Gud är kapabel. Ja, det efterlivet. Men han vill inte från riktigt lidande. Ha det så. Men han vill inte riktigt ha det så. Så han är inte alltid genom Gud. Nu är han mystisk helt plötsligt, eller hur? Vi förstår inte riktigt varför han vill att Nej, vi ska lida idag. Jag tycker inte den här punkten är mystisk, Anders. Därför är skillnaden mellan att direkt skapa ett himmelrike där det inte ens finns möjlighet till något lidande, det finns ingen möjlighet till något synd. Alla är perfekta från början för att Gud har gjort det så. Ja. Det är ju att de med logisk nödvändighet inte kan vara fria varelser. Och med mitt sätt att tänka så menar jag att de inte ens kan vara medvetna. Jag vet att du och jag tänker olika om fri vilja. Men återigen, nu har jag tolkningsföreträde. Så jag menar att de kan inte ens vara medvetna. Så hur ska Gud göra för att få medvetna varelser som vill leva i en kärleksfull relation med honom i evighet? Han behöver skapa dem fria. Då finns möjligheten att de väljer att göra onda saker. Det finns möjlighet för lidande, och det är det enligt den kristna berättelsen som har skett. Men skillnaden blir då att den del av mänskligheten som tar emot Guds gåva till evigt liv genom att Gud själv tog del av lidandet och ondskan i Jesus, det är då att det är människor som fritt har valt att leva med honom i evighet. Och som jag ser det, när på nyttfödelsen sker så skapas en ny människa enligt Paulus. Det är den människan som kommer överleva in i verkligheten, men den är förbunden till den människa som vi var redan innan på nyttfödelsen. Och det skapar ett scenario där människor fritt har valt att leva i relation med Gud i evighet och därmed kan göra det utan att synda. I kontrast till att om vi hade hamnat i himmelriket direkt utan att ens ha möjligheten att säga nej till Gud, för då hade vi varit som robotar eller marionettdockor, och då hade vi inte varit fria. Mm. Jag skulle väl i och för sig kunna tänka mig att jag förstår poängen. Jag vill genuint göra gott, och därför har jag en plats i himmelriket. Men efter 3 miljarder år av cellutbyte
Så, alltså långt, långt, långt efter att varenda molekyl i mig är ny. Finns det inte en risk att jag ändrar personlighet då? Och kanske tänker, men att sitta och fiska och prisa Gud är inte det enda jag vill göra. Jag vill 17 spela hårdrock. Och sen när jag spelar hårdrock, då vill jag 17 ha slavar på scenen och fyrverkeri så att andra onda människor kan ha glädje av det här. Är det inte så att du fortfarande har berövat mig min fria vilja? Alltså, det är en annan fråga, det är en spekulativ fråga och den funkar inte tycker jag. När du i den här diskussionen om teodicéproblemet så har du överlämnat åt kristna. När det gäller förståelsen av Gud och ondska och så vidare. Och kristna kommer ju förstås säga, nej men Gud kommer låta oss leva i en evighet utan lidande och ondska, så det kommer inte ske. Men det jag menar med ad hoc, det är ju att du vet ju egentligen inte att du lever just i den här fasen som är före himmelriket och att sen allting kommer bli bra och att den här fasen behövdes. Du vet ju egentligen inte att Gud stod i behov av att ha den här fasen, utan det här är ju, du har ju snutit den här modellen ur näsan. Sen må kristna ha diskuterat det här att säga, där har du ju faktiskt en poäng. Det andra som jag skulle vilja säga kring det här är att du tror på scapegoats, alltså att om en by drabbas av ondska så kan man med en rit överföra det till geten och skicka ut geten i öknen och dö och således bli av med ondskan. Är det en verklighetsuppfattning som du kan skriva under på? Det verkar som att du nu försöker få diskussionen till Jesus och vad det är som händer i försoningen, eller? Yes, eftersom du tog upp det. Jag skulle inte ha tagit upp det här om inte du hade tagit upp det, men den ingick ju i din modell. Och därför vill jag bara testa hur du resonerar där, för jag tror att jag kan ha en annan invändning på teodicéproblemet som tar avstamp i det där nämligen. Så alltså, tror du alltså, på scapegoats? Alltså så här. Apologiet och likt C.S. Lewis argumenterar jag för mer Christianity, liksom kristendomen i allmänhet. Så även om jag har vissa uppfattningar, jag nämnde vid ett tidigare tillfälle att jag inte är kalvinist och så vidare. Men så här, att alla kristna, i stort sett alla kristna åtminstone, är överens om att Jesus led på korset för vår skull, för att vi skulle bli frälsta. En del tänker sig objektiv försoningslära, att Jesus tar vår straff på sig. Andra uttrycker annorlunda. Och oberoende av vilken försoningslära man tror på, så bekänner alla att Gud tar del av lidandet och ondskan. Det var den poäng som jag förde fram. Därför att det vi diskuterar idag är inte den objektiva försoningsläran, eller huruvida det är liksom rimligt att tänka sig med syndabockar. Utan det vi diskuterar är lidande och ondska, och jag tog upp det för att det är relevant att den bibliska berättelsen inte är att Gud håller sig isolerad från ondskan och lidande, utan han tar del av det. Men exakt vad det är som händer på korset, där tänker kristna olika. Ja, men fortfarande, du tror inte att Gud lät offra sin son för att sona våra synder, utan du bara liksom accepterar, du tror det. Ja. Det tar oss ju faktiskt vidare till min poäng. Varför hade han inte kunnat offrat en person till på det där korset och så att säga, på så vis sonat våran vilja att göra ont? Varför måste vi leva och dö i en ond värld som inträdesbiljett? Om Gud kan göra allt, varför väljer han ett människooffer om man kan göra allt? Hans allsmäktighet är ju en del av problembilden i teodicéproblemet. Om man nu är allsmäktig, kunde han inte ha gjort ett till människooffer och gjort den här världen ytterligare lite bättre? Jag menar, du får ju tänka på att jag är en person som kommer att bli exkluderad från eftervärlden. Jag hoppas du vänder om. Jag tror inte på Gud till att börja med. Och jag är inte kapabel att tro på Gud, därför att jag råkar vara en personlighet skapad av Gud, om han finns, som bara tror på sånt som liksom, det finns goda argument att tro på. Varför? Alltså, det är bortom min kontroll. Och då igen, vill inte Gud ha mig? Hade det inte blivit bra där? Alltså, Det måste ju finnas en pusselbit i ondskans problem som fortfarande är olöst, när det är så att han inte räddade mig genom ytterligare ett människooffer, ett ännu mäktigare människooffer. Jag tycker detta argument är svagt.
Alltså det Jesus gör när han dör på korset är ju inte att ta bort den fria viljan. Det är ingen som hävdar. Nej, Jesus, utan han förlåter ju tidigare synder. Liksom allt ifrån fruktträdet till... Nej. Han förlåter tidigare synder. Arvssynder som går ända tillbaka till Adam och Eva. Eftersom jag tror på evolution så tror inte jag att... Jag tror ju varken på arvssynd eller på Adam och Eva. Eller att man kan ha människor ofta. Det behöver inte lista allt du inte tror på, problem. Låt mig svara på frågan. Okej. Jag ser inte alls hur ett till människooffer skulle åstadkomma någonting. För det första, alltså det som gör Jesu offer unikt är ju att det är Gud själv, att Jesus är Gud själv. Men det du verkar tänka dig är att om Gud inkarneras en andra gång och uppoffrar sig igen, så skulle han kunna åstadkomma något mer. Men kanske makten, det magiska skimret försvann när han gjorde det första gången. Så bara en gång, eller? Nej, men enligt den bibliska berättelsen så räcker ju Jesu offer för att han dör för världens synd. Sen är det inte alla som tar emot det, men det beror inte på att Jesus inte dog tillräckligt hårt. Om Jesus dör extra mycket eller om Jesus dör en gång till, så kommer även Anders Hesselbom vända om. Utan det handlar ju om att du har en fri vilja som säger nej till Gud. Det ändrar inte försoningen. Försoningen gör att det finns en utväg för dig, så att du överhuvudtaget har möjligheten att vända om. Men det är inte försoningen som gör att du vänder om. Alltså återigen så går ju inte pusslet ihop. För jag är en person som vill tro. Men jag kan inte. Välkommen. Nej, men jag råkar vara en person som bildar min världsuppfattning på vad vi kan veta om världen. Jag tror att genom att studera yttervärlden så lär vi oss någonting om hur den fungerar. Och det innefattar ju att man inte ska liksom dra in onödiga hypoteser, speciellt inte om man får nya problem på vägen. Till exempel teodicéproblemet som vi nu har ad hoc patchat. Så jag är ju inte en av dem som har blivit räddade av Jesus. Jag är ju kanske en av dem som vill tro på Gud, men som är totalt oförmögen. Ja, alltså som arminiansk kristen så menar jag att Jesus även dog för dig. Men sen är det ditt val att ta emot den gåvan. Okej. Det är nästan så att jag tycker att våra respektive världsbilder är företrädda. För jag skulle kunna fortsätta hacka på ditt sätt att försvara den här. Men jag tror att min poäng har gått fram, och jag kan summera den med tre meningar. Du har dragit på dig ett problem, du har filat på din egen modell, och sen så kräver du att jag ska acceptera den efter att du har lappat och lagat den. Och jag anser ju då, å andra sidan i mitt läger, att det är ju precis det som illustrerar att er bild inte funkar. Det är ju därför ni har ett DHDC-problem att lösa från början. Och om jag väldigt kortfattat då sammanfattar mitt läge innan vi går vidare till frågor från publiken, så menar jag som sagt att en ateist som Anders Hesselbom antingen behöver argumentera för något objektivt ont eller gå in i den kristna världsbilden och kritisera den inifrån när det gäller teodicé. Anders har valt det senare. Han tycker att jag filar på definitioner av gott och allsmäktighet och så vidare, men jag har försökt betona om och om igen att när Anders väljer den strategi han gör, att istället för att peka på det ateismen säger objektivt och kritisera Gud utifrån det, utan göra någon slags intern kritik av kristendomen, så har han gett tolkningsföreträde till mig. Så bara för att min förståelse av gott och allsmäktighet, som är i enlighet med kristen tradition, jag har inte argumenterat för någon liksom heretisk position här, bara för att det inte lever upp till Anders förväntningar av den ena andra orsaken, så betyder inte det att min teodicé inte funkar. Det jag upplever att vi har gjort här idag, att jag har presenterat teodicé, medan Anders kanske tycker att den är märklig och att liknar vid ett garnnystan, så jag har inte hört något argument för varför Gud och ondska skulle vara inkompatibla, eller att man inte ska tro på Gud utifrån att det finns ondska. Yes. Och jag känner mig i alla fall starkt till medvetenhet kring de här frågorna, så vi ska ta in publikens frågor så att de också kan få den mysiga känslan. Vi har en tittarfråga från Simon Hossein i Uppsala. Han undrar, vår fria vilja hindras i denna värld av massa saker, till exempel naturlagarna. Jag kan inte spontant välja att sväva, spruta eld eller öppna nya dimensioner. Gud skulle kunna lägga in som en naturlag att det inte går att allvarligt skada någon annan. Och vi skulle fortfarande ha fri vilja i övrigt. Varför gör Gud inte det? Ja, det blir en fråga till Mikael.
Ja, nej men absolut. Jag kämpar verkligen med att sitta tyst efter att Mikael har pratat. Jag ska se om man bättrar på det nu, men kör på. Det är väl en fråga till dig antar jag. Ja, absolut. Nej, men jag tycker att Simon här förväxlar fysiska begränsningar med moraliska begränsningar. Så absolut, det finns många fysiska begränsningar för vad vi kan göra. Men även om man tänker sig att vi kunde spruta eld och att liksom Gud har begränsat oss moraliskt genom att inte göra oss möjligt för oss att spruta eld på varandra. Så egentligen nej, det är ingen moralisk begränsning. För vi kan fortfarande uppfinna eldkastare och spruta eld på varandra. Det är en fysisk begränsning och sådana existerar. Men vi förmår fortfarande göra gott, vi förmår fortfarande göra ont. Det har egentligen inte så mycket att göra med exakt hur våra kroppar ser ut och hur våra förmågor ser ut. Och Simon nämner naturlagen, att vi inte skulle kunna göra något ont. Och jag tror Anders håller med mig om att en sådan naturlag inte skulle kunna existera. Alltså i bemärkelsen vi använder naturlagen. Naturlagar är saker som gravitation och så vidare. De styr inte våra moraliska överväganden på det sättet. Jag håller inte med. Jag håller inte med, och det kan jag också göra, kommer jag på med, att du tänker det mer materialistiskt än vad jag gör när det gäller hur hjärnan funkar. Men okej, fortfarande, även om man tänker sig att Gud gör någon slags system som gör det omöjligt för oss att tänka onda tankar som allvarligt begränsar oss, så kommer vi tillbaka till, i så fall är vi inte fria, enligt min övertygelse så är vi inte medvetna då. Då är vi robotar som agerar helt och hållet på input. Och det gör att Gud inte får en värld med varelser som fritt väljer att älska honom och inleda en kärleksfull relation med honom, vilket var Guds syfte med att skapa oss. Så därmed, alltså, det är möjligt att Gud har skapat en sån värld, eller han har skapat en annan planet med robotar som han tycker om att se på. Det vet ju inte vi. Men när det gäller så vill han ha en kärleksfull relation, och då behöver möjligheten för fritt tänkande, inklusive fritt moraliskt tänkande, finnas där. I vissa saker av det du säger har du ju rätt, men däremot så faller du tillbaka till definitionen av Gud. För var det så att Gud bestämde vilka naturlagar som han ville ha när han skapade universum? Och i så fall så är ju Guds kompetens oviktig, för han kunde ha bestämt vad han vill. Om det är så att han var tvungen att bestämma att naturlagarna ska se ut så som de gör, att gravitationen är X och att elektromagnetiska strålningen är Y, då är ju Gud förvisso en vetenskapsman, men han är ju knappast inte alls mäktig. Ja, så är det ena... att Gud är tvungen för att ha naturlagarna. Nej, men i det ena fallet, om man uppfann naturlagarna, så är han ju inte allvetande. Och är det så att han är slav under naturlagarna, så är han ju inte alls mäktig. Så vi kan ju, jag håller inte med om frågan, men av helt andra skäl. Därför att även här så måste du säga, ja men han är nästan så pass allsmäktig att han kan göra vad han vill. Men just naturlagarna, de är mäktigare än Gud. De måste underkasta sig. Nu tror jag vi pratar om olika saker. För när jag argumenterar för att liksom naturlagarna tillhör kategorin fysiska begränsningar, så skiljer jag det från moraliska begränsningar. Så även om naturlagarna ser annorlunda ut, även om vi har 8 armar och så vidare, så skulle vi fortfarande kunna göra moraliskt ont, givet att vi har en fri vilja, givet att det finns moralisk frihet. Så det var därför jag pekar på att de exempel som Simon gav i sin fråga med att spruta eld och så vidare säger ingenting om huruvida vår moral är begränsad. Det hade varit klokt av dig att svara mig så istället för att gå in i den diskussionen. Därför att där har vi ett till besläktat problem nämligen. Ja, därför att det är samma typ av problem. Fem minuter kvar av kvällen, dagens. Vi kan prata hur länge som helst. Ja, så vi ska in i nästa fråga som kommer från Victoria Hedström. Och den är till dig, Anders. Tack. Vi kommer tillbaka till det här om objektiv moral igen. Då, för att hon undrar kring... Du var inne och tuggade lite på det här med naturrätten. Och... Yes. Att vissa saker var fel eller inte fel. Och då undrade hon, en människa då som ligger i koma eller ett litet barn, hur tillskriver vi den rättigheter ifall den inte har liksom kunskap om sin egen existens? Ja, mycket bra fråga. När det gäller en person i koma så är det svårare att svara på än ett litet barn. För ett litet barns reaktioner kan du läsa av. Du kan alltså utan att veta vad den här individen har för personlighet se hur den reagerar på hur du agerar mot det. Sen på vissa punkter så måste vi naturligtvis trampa på barnets rättigheter. Ett barn har ju inte samma integritetsskydd som en vuxen. Du kan till exempel behöva byta blöja på ett barn fast barnet inte vill. När det gäller en person i koma
Om vi bortser ifrån att den här personen kanske vaknar upp, så har vi, om vi bortser ifrån den faktorn, då gör vi frågan lite enklare, för då kan vi nämligen titta på hur människor i dess omgivning reagerar på olika saker. Så personen behöver inte själv vara kapabel att reagera. Men däremot så är ju den frågan betydligt mer komplicerad att svara på, eftersom personen kan ju vakna upp ifrån koman. Och min korta respons till det är att om det Anders just har sagt är sant, så finns objektiv moral. Yes. Nej, jag hänvisade till subjektiv moral. Jag hänvisade till hur bebisen reagerar och hur folk i omgivningen reagerar. Du menar... Det är subjektiv moral. Nej, du menar... Jag tog inte upp objektiv moral här. Men det är det du utgår från. Vi behöver ett eget program där vi diskuterar det här frågan om objektiv moral igen. Men nu har vi kommit till min favoritpunkt i programmet. Och som ni kommer tycka är absolut jobbigast. För det är när ni, det sista ni gör, ska sammanfatta vad som var det absolut smartaste, klokaste, mest awesome den andra sa under det här samtalet. Får jag börja? Ja, du får börja, Anders. Ja, jag tycker det smartaste var, jag tyckte det är intressant, jag ska väga mina ord här. Jag tycker det intressantaste var att få höra just det här att Gud har förhoppningar, Gud har önskemål, Gud tycker och Gud tänker. Därför att jag har alltid drömt om den insikten. Och jag tycker att det är smart, och det var så jag misstänkte att Anders skulle lägga upp sin kortlek med att då gå in i den kristna världsbilden, snarare att argumentera för det vi ser här håller vi alla med om är ont, och utifrån det så kritiserar vi Gud. Nu har vi gett varandra ironiskt beröm, har du tänkt? Jag hade hoppats på lite gulligare komplimanger än, men det kanske kommer framtida. Nu är vattnet förgiftat. Nu kommer det aldrig mer bli några snälla. Nej, men jag uppskattar verkligen den saklighet och den generositet som vi har i samtalet. Det är väldigt roligt att prata med dig, Anders. Jag uppskattar verkligen. Ja, detsamma. Jag uppskattar det. Jag har väldigt trevligt när jag gör olika saker, och när jag gör just det här som att debattera dig, då har jag väldigt kul. Vad roligt. Underbart att höra, och jag hoppas att ni som har lyssnat tyckte det här var tillräckligt underbart kul också för att återkomma. För att som vi nämnde i inledning, den här nya serien Otroligt är ju tänkt att det blir kanske 6-7 stycken avsnitt per år. Så att gå in på facebook.com/otroligt, gilla sidan, så får ni löpande information om när nya samtal, diskussioner och debatter dyker upp. Och ni kan självklart absolut komma med massa egna förslag på vilka personer ni vill se samtala eller debattera med varandra om olika frågor som rör sig inom den här sfären av där kristendomen möter andra livsåskådningar. Men stort tack, Anders, stort tack, Mikael, och på hela det svenska apologetiksällskapets vägnar vill jag önska alla en trevlig och fantastisk helg. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack för att jag fick vara med. Tack för möjligheten.